Södertälje är fullt av bra grejer. Så kom, upptäck och prova på alla bra grejer vi har i vår stad på Medborgardagen den 20 mars. Med Lasse Karlsson som konferensier bjuds på ett fullspäckat program med artister som Dundertåget och Göran Wiklund. Film och intressanta seminarier plus massor av prova på-aktiviteter och dialog med politikerna. Se hela programmet på sodetalje.se och se till att boka in Medborgardagen i Södertälje stadshus lördagen den 20 mars klockan 11-15.